Tjena. Det gör man. Lista ut själv. Men du snurrar inte där, eller? Nej, ser du den kula? Det är en kula där någonstans. Som ska röra på sig. Åh, fan! Vad häftigt! Jävla gay! Åh, vad häftigt! Jag sa att det var tufft, eller hur? Ska man ta de röda? Nej, det är de man inte ska ta, tror jag.